Så där har vi sett hur vi gör Hello World-program i diverse olika miljöer. Visst var det kul? Ja, det tycker jag också. Vi fortsätter med att titta på vad datatyper och variabler är för någonting. Vi kan lagra värden i våra program. Det är helt oundvikligt. Vi måste kunna lagra värden i våra program, annars kan vi liksom inte göra så hemskt mycket med dem. Vi behöver kunna lagra värden och de här värdena som vi lagrar, de kallar vi för variabler. Så, variabler. Om vi börjar med att titta på det här med variabler, så en variabel har en datatyp. Vad innebär det då? Vi kan lagra massvis med olika sorters värden, vad det nu kan tänkas vara. Vi kan lagra tal till exempel. Och då finns det då olika sorters tal som ni känner till. Det finns tal som är heltal och det finns tal som innehåller kommatecken och sånt där. Det finns tal som är små och det finns tal som är stora. Så utav talen, om vi säger så, siffrorna, så erbjuder C-sharp en 7, 8, 10 stycken olika behållare att lagra tal i. Den vanligaste, om vi ska plocka ut något som är vanligare, så är det då datatypen int som står för integer. En datatyp av varianten integer, eller en int helt enkelt, är en variabeltyp, eller en datatyp ska jag säga, som lagrar heltal. Och de heltalen kan vara lite beroende på vad man har för dator, men några miljarder i alla fall kan man lagra en sån där. Och i de flesta fallerna så är det väl inte så hemskt mycket större siffror än hundratalet kanske som vi behöver dem till. Så för det absolut mesta så fungerar datatypen integer alldeles utmärkt när vi vill lagra någonting som ett heltal. Om vi tittar vidare lite grann så har vi ju möjligheten att kunna lagra flyttal. Om jag vill lagra till exempel hur lång en person är och jag vill ha med att den här personen är 181,44 cm lång, eller om jag vill lagra talet pi i en variabel till exempel, annat tal med kommatecken i så att säga, då finns det en datatyp som heter float, som står för flyttal, som är väldigt duktig på att lagra tal med kommatecken i. Även datatypen float kan då lagra väldigt stora tal och med ganska hög precision också. Vad det gäller heltalen så kanske vi vill lagra kortare tal, och då finns det en datatyp som heter short som lagrar mindre tal. Nu snackar vi några enstaka miljarder. Det räknar vi som mindre tal. Och sen så finns det datatyper som kan lagra långa heltal också. Är det någon som vågar sig på en gissning att den kanske kan heta lång? Ja, hoppas att det är det, för den heter lång. Lång är en datatyp som kan lagra stora tal. Sen finns det datatyper som kan lagra enstaka tecken. Den datatypen heter char. Och det finns datatyper som kan hantera hela strängar. Och den heter, hör och häpna, string. Så med datatyperna int, float, string och char så kan vi lösa de flesta problem som vi kan tänka ställas inför. Nu finns det naturligtvis ohyggligt många fler datatyper än så. Det finns speciella datatyper, men de lämnar vi därhen än så länge. Okej, vi vill använda en datatyp för att lagra ett tal till exempel. Det här talet ger vi ett namn och det kallar vi för ett variabelnamn. Platsen som det här talet lagras på i datorn blir referensen till mitt namn. Så om jag säger till exempel int alder är lika med 10, så skapar jag mig alltså en heltalsvariabel. Det var det som int sa. Datatypen är integer. Namn, eller förlåt, vad sa jag? Jag sa ålder. Int ålder är lika med 10. Ålder, det är namnet på min variabel. Det är en referens till var i datorns minne jag helt enkelt kan hitta min variabel. Och 10 är det värdet som ligger lagrat i variabeln. Vi kan se variabler som en lagringsbehållare och jag bestämmer vilken sorts information som ska kunna finnas i den här lagringsbehållaren. Och namnet ger mig var någonstans min lagringsbehållare är någonstans.
Jag tycker vi tar och sätter igång och kikar på lite olika varianter av datatyper och variabler i C#. Kör hårt!